Fast man saknar allt av värde varje månad den 24, men i samma stund som lönen går att nå, oh, ska det genast ut och handlas, hela klädskåpet förvandlas. Och sen man svurit aldrig mera äta nudlar ifrån Tokyo, ska hela ens gäng ut på en sväng och sätta sprätt på varje peng. Är det folk?